danstillståndet. När... Vem var det som bestämde att man inte får dansa på offentlig plats? Ja, men det är uppenbarligen ett gäng tråkmånsar och nejsägare som har infört förbud mot dans. Det finns ju ingen liksom, logisk förklaring till dansförbudet. Det är, så här, det är lite den här, så kul ska vi inte ha det inställningen. Hej. Visa mig papper på att du har rätt att dansa var du vill. Det är den inställningen som samhället kommer med ofta, som förstör samhället. Jag har lite frågor om danstillstånd. Okej. Okay. Tänkte att du skulle titta på den här filmen. Ja, men det är inte okej. Okay. Nej, jag vet. Det har ni danstillstånd här på polisen? På polisstationen? Eftersom du dansar uppenbarligen här. Nej, men det gör jag ju inte. Vi har ju bildbevis här på att du har dansat. Har ni din till danstillstånd på polisstationen? Ja, då kan jag ta det med min chef här borta. Mm, det kan vi göra. Janne? Har ni danstillstånd här på polisstationen? Danstillstånd? Ja. Danstillstånd är nödvändigt även för lokaler där gästerna spontandansar. Så, vad säger ni? Ja, vad säger vi? Vi har ju såklart inget danstillstånd här. Har inte dansat heller, vi vill veta ju. Du, okej. Okay. Då kanske jag får göra en liten anmälan. Det är klart att göra det. Då tar jag en curl-up till. Okej, okay. Ja. Tack så mycket. Ja, tack. Det är verkligen som tängel-mentalitet. Känns lite som att allt kul ska förbjudas. Jag skulle vilja göra en polisanmälan. Samhället är lite som en så här elevrådsordförande som kommer in så här: vad håller ni på med när alla andra har roligt? Bara så här, har du tillstånd för att dansa? Jag visste inte att det var förbjudet. Nej, men det är det. Jag har fått uppgift om att ni inte har något danstillstånd, men att det har utförts spontandans här på polisstationen. Här är då en kollega som utför en spontandans. Det är ju ingen dans det där ju. Det är det ju, klart och tydligt. Det är ett rörelseschema. Det är ingen spontan, men det är ett rörelseschema som du kör fram och tillbaka. Det är väl inte upp till dig, när jag gör en anmälan så... Jag ska inte ta upp anmälningar som inte är brott. Nu har du snurrat in dig, jag är inte intresserad av att höra det. Det är inget brott. Och du kan gå härifrån. Jag har rätt att göra en anmälan. Går du inte härifrån så lyfter vi ut dig, så är det bara. Jag har mina rättigheter i det här samhället. Jag har inga rättigheter alls. Har jag inga rättigheter alls? Det här är detta sammanhanget i alla fall. Det har jag väl visst. Ja, vi får väl lyfta ut honom. Det är inte annat att göra. Ja, han är inte klok. Gå! Har inte jag rätt att göra en polisanmälan? Jag frågar inte dig nu. Nej, men nu jag är frågar det. Dig. Har inte jag... Det är henne, säger hon. Ja, liksom. Ja, men jag vill anmäla polisstationen. Och hon vill inte göra den anmälan. Det måste ju vara... Det måste man väl kunna få göra. Jo. Och det är väldigt jävligt kvickt innan jag blir förbannad mer. Och vi är till Stockholm. Vi har inte någon nytta av sådana snorvalpar som du är. Charles Manson, han ville visa den ondskan som fanns i samhället genom att begå onda handlingar så att folk ska få upp ögonen för ondskan. Så därför kan man anmäla alla ställen där det dansas som inte har tillstånd. Då kommer folk till slut fatta hur dumt det är med dansförbudet, danstillståndet. Jag tror att det kan få en motsatt. Shit, vad nice! Pizza slice!